hur det syns på skärmen. Så ja. Där är en fosterblåsa. Där, ja. Och så ser man hjärtat i fostret. Det är lite avlångt där uppåt. Är det för rör sig där? Ja, jag kommer att träffa. Ja. Stanna. Så, stanna. Vänta. Där är en fosterblåsa. Sen kan man lägga på färg. Och sen har hjärtat där i lilla bebisen. Vad kul. Och sen är en till här, ligger lite djupare. Och sen har vi hittat. Bra hållpunkt. Okej. Ja, men det här ser fint ut. Okej.